Iban är här. Buenos días. Simon? Si. Igår när du gick för att träna så satt han ju kvar ju för han skulle spela någon match. Ja. Då sa han, nu sätter han med mig här liksom. Så gjorde han så, jag bara okej, ja. Då fan ska vi kunna snacka med varandra då? Du kan inte spanska, han kan inte engelska. Nej, precis. På något sätt så kommunicerade vi ändå. Ja. Men i alla fall, ni börjar med en samling. Ja, precis. Går ni igenom typ vad ni ska göra då eller? Nej, inget sånt utan bara kolla läget, hur alla mår. Chitchat, lite skitsnack, alltid skitsnack. Ja. Och tränarna sitter väl och planerar egentligen lite innan. Ja. Och sen 9.30 så springer vi ut på banorna och värmer upp. Det är tränarna som säger vem som ska vara på vilken bana va? Nej, inte inbollningen. Okej. Där får man vara vad man vill. Så det är lite som när man är på en middag så ser man till att sätta sig bredvid någon riktigt skön. Ja. Ser du till att bolla in med någon du gillar där då? Exakt. Lite så. Ja. Man vet ju att bana 1 är alltid för Gallan och LeBron. Men är det inte så att det är lite hierarki va? Jo, så är det. Det är det. Bana 1 är typ centerkorten, det är närmast kafeterien. Det är inte så mycket centerkort kanske, men det är ändå bana 1 liksom. Där vågar jag inte börja. Där börjar du inte bolla in. Nej. Och sen är det... Det är nice när tränaren flyttar upp till den banan. Det är supernice. Det är nice. För du har ju varit ett par gånger. Ja, det har man ju varit. Det har du varit. Så det är nice. Väl förtjänt. Det är nice. Hur känns kroppen nu? Du har kört 3 dagar. Mm. 3 dagar. 3 dagar. 6 pass. 3 dagar, 3 timmar paddel om dagen och 1 timme fys. Mm. Det känns bra. Vi swipar till min första cortado. Gött, ja, måste ha kaffet innan. Viktigt. Jaha, ja. Jag fick inte det på film, men han sa att jag hade samma boll som Galan. Nu ser man att Juan att de står och värmer upp på banan 1. Det gillar han inte, så han lämnade sin fokus nu för att gå in och ta över banan. Kolla nu. Han gick bara in och sa att jag ska värma upp nu och så gick han den andra ut. Ny linnat eller? Nej, faktiskt inte. Faktiskt inte. Det är bra. Gammal. Du har ju en annan svenska. Tjena, Olli. Olli. Du är här och tränar. Jag är här och tränar. På eget initiativ. På eget initiativ. Man kan göra det också. Från nybörjare plus till medel minus. Exakt, men det är steget man tar. Men jag tror det är många som är sugna på att göra samma resa som du har gjort. Hur styr du upp det? Googla en massa. Mm. Kolla Google Maps. Sen så... Men du visste att du ville till M3 eller? Nej, egentligen inte. Madrid bara. Så... Madrid bara, för jag visste att det var paddelmittet. Och sen så... Så var M3 överlägset mest serviceinriktade och hade bäst svar och sådär. Många ställen svarar inte ens. Ja, just det. Jag kan ju bara engelska. Kan man spanska är lättare. Men, ja, så är det faktiskt. Och sen så fattade jag att det här var ett riktigt bra ställe. Ja, och då tänkte jag, men okej, ska jag ändå till Madrid så kan jag lika bra ta det bästa stället. Ja, exakt. Okej, så du bokade privatlektioner då via någon mailkontakt där på M3 eller? Exakt, ja. Exakt. Och det är riktigt bra, så jag kan rekommendera det. Och du betalar typ 50 euro per timme när du köpte på den lite? Exakt, 8 timmar 415 euro. Så att med barnhyra, med tränare? Inklusive barnhyra, så det är typ... Du körde en timmes pass? En timme, ja, i regel ja. Ja. På fredag kommer jag köra 3,5 timmar. Tutti, uppdelat. Kul. 2 pass, ja. Men du är nöjd? Sjukt nöjd. Ha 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 ha!
Uy, espera que saco el móvil. El mejor momento del día, Tony. Simón, venido desde Suecia, va a hacer pasar por debajo a Evancho. A nada. ¿Te ha costado? Te acompaño. Easy. Have a good partner. Evancho. Det blev film istället. 6-0. 6-0? På 10 kanske. Okej, på 18 då. Men fan alltså, jag kommer sätta höga kropp och rocka fort nu. Simon is playing, okay? Hey, well, he's a great competitor. Yeah, he likes to compete, yeah. Hon är verkligen allas morsor här. Tar hand om alla spelarna. Vet vad de dricker, vet vad de äter. Riktigt mysigt faktiskt. Och så tar hon hand om mig också. Vad jag nu är med. Nu ska jag gå in på banan om 30 minuter. Så det är nice. Tack så Linda om racket inför träning. Coachen är redo. Okay. In the back. Yep. And then come up. Vale. We'll be right back.
good. Nice. A cameraman. Cameraman. Model. Dijo Luli que tenía. Sí. Lupiani. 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 Så. Nu ska vi leta upp Simon. Nu har jag fått köra mitt pass. Inga stjärnor jag spelar med idag. Men hybrisen börjar redan komma här. Hybrisen är lika total som frisyren. Men det är kul. Det är kul att bara spela. Så det är lite skitsamma faktiskt. Nu väntar vi på notan, Simon. Jag är livrädd. 4 dagar hos stora knappar. Allting på krita. 4 dagar. Jag har käkat typ 5-6 måltider om dagen. Druckit hur många koppar kaffe, hur många koppar te. Samma här. Vad tror du jag har gjort när du har tränat? Smoothies, shakes. Jag har satt allting på dig också. Alltså allt. Jaja. Alltså jag har ätit mig. Mätt varje dag här. Vi har inte haft mycket andra utgifter för i och för sig. Nej, men lite lösning. Vad tror du att det kommer landa på? Jag vet inte. Säg snabbt. Hon har knappat in den 25 typ minuter. Typ 5-6 Men nu, säg, vad tror du? Vad tror du? Gissa. 2000. La mia primera. Sí, está mi grabando. Sí. Vamos a ver. Ese es de... Y ese es tu. Ingenting. Gracias. De nada. Perfecto. Vale. Vamos con tarjeta. Du tog det 2000, vad det blev? 780 spänn. Vad blev det? I win. Es mucho, ¿eh? Yeah. No. I won, I ate more. Porque es muy guapo. Can you say, can you say goodbye to the vlog? Goodbye. Oh. Muchas gracias. Nada, hasta luego. Adiós. Ciao. Ja, det var ju det ju. Det var det. Fan, det var inte farligt du. Det är sant ju. Oj, jävlar. Så, lämnar vi M3 för sista gången denna gången. Vad får du säga? Ciao. Ciao. Thank you. Euro. Star shine. You know, this guy plays very, very, very good paddle, yeah. But he drives really, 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 really bad. Ivan. Ivan. Jag sa ju det. Här ligger vi inte bra. Här ligger vi inte bra. Ivancho. Ta tuten. Jag har ingen tut. Helvete mig. Du play padel, AC. Bueno, gracias. Nos vemos y vamos hablando. Vad ska vi nu? Hem. Nu ska vi hem. Dusch och sen ut. Eller? Vi ska ut äta med Zapata. Zapata. Skål. Skål. Det blir kul. Oh. Vi överlevde. Bilen luktar så bränt. Oh. Alltså den här, han här var värst av alla. Han var faktiskt värst. Var... Han ville ha sönder sin bil. Det var ett bra avslut. Han ville ha sönder bilen. Jag är så mätt också. Muy contento. Muy contento. Du, vi säger något. Resan går mot sitt slut. Resan går mot sitt slut. Om... Så även jag. Klockan är 23:18. Vårt flyg igår 06:00. Vi ska åka till flygplatsen 03. Om 4 timmar. Oh, vad ska jag göra nu då? Du kommer aldrig klara det på sättet som... Men för mig går det bra. Det är mig! Okej, vi går in och väcker Jengas nu. Ja, vi går in och väcker Jengas nu. Han har sin flickvän på rummet. Please take your seat and fasten your seatbelts.